Anneli Svensson och Mikael Andersson. Vi är här för att be om Guds välsignelse över er och för att dela er glädje. Äktenskapet är en Guds gåva, instiftat till människors hjälp och glädje. Det inbördes stöd och fördjupad samhörighet i mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru, det är att leva i förtroende och kärlek. Att ta ansvar för varandra och hem och att troligt stå vid varandras sida. Vi ska höra Bibelns ord om kärlekens gåva och ansvar. Jesus sa, skaparen gjorde från början människorna till man och kvinna. Därför ska en man lämna sin far och sin mor för att leva med sin hustru. Och det två ska bli ett. När Gud har fogat samman får människan alltså inte skilja åt. Och Paulus han skriver, er kärlek ska vara uppriktig. Avsky det onda. Håll fast vid det goda. Visa varandra tillgivenhet. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Gläd er med dem som gläder sig. Och gråt med dem som gråter. Bär varandras bördor. Så uppfyller ni Kristi lag. Och så har vi kommit fram till frågan. Inför Gud och denna församlings närvaro frågar jag dig Mikael Andersson. Vill du ta Anneli Svensson till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja, för fan! Ja, Helga, Fader, ditt namn. Tillkommer ditt rike.